Välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Nu är det inte lång tid kvar tills vi byter tema och vi byter säsong. Så jag ville bara fråga vad ni tror det blir för tema. Vad har ni för spekulationer? Vad tror ni att det kan bli? Vad är det som visas på tv-apparaterna till exempel? Det är alltid kul att diskutera. Jag vill gärna höra era förslag i kommentarsfältet. Det vore skitkul att diskutera och prata om det. Jag vill också bara tillägga att glöm nu inte prenumerera om ni är nya på kanalen eller om ni bara är inne och kikar ibland och sådär. Jag skulle uppskatta det jättemycket. Vi närmar oss 7000 prenumeranter och det är helt sinnessjukt. Kan bli en liten specialare. Vi är 7000 om vi når dit snart. Så håll utkik på kanalen. Glöm inte prenumerera. Glöm inte lämna en fet tumme upp också. Så uppskattar jag det jättemycket. Så vet jag att ni vill titta mer. Om inte annat så får ni bara titta vidare på videon. Enjoy! Ja, det har varit fight här borta med en. Eller i folk här redan. I det huset du är vi? Nej, men mitt emot. Utan nu, så är det du. Det är jag, det är jag. Det är pappi. Here comes pappi. It's Johnny. Så, nu är det fight. Ligger Minis här uppe på vinden? Kommer. Det jobbiga är att jag inte har någon shotgun. Jag har ingen shorre. Tjena Edwin. Hur är läget mannen? Länge sedan jag såg dig. Är det någon fler i den här jäkla stanen? Seabagget, baby. Där, här nere för. Oh! Nice, vad det är. Quickscope! Tänk som det blir Chanders on fire. Uppe, uppe! Jag ser ingenting! Ah, men du skojar! One shot! Han finner som. Han jagar dig, va? Jag är under granen. Snyggt! Jag är under granen! Och nu, stopp. Nu hör vi folk. Så fort man hittar någonting att loota. Ja, det är standard. Jag fick faktiskt en potion här. Det är fint. Det är inte du. Jag hittar ju med. Jag skiter i lutar och springer till dig. Ja, det är lite folk här. Hur många är det? Vänta, så. Han springer upp där nu. Han ser, han inte sett mig än. Nej, det är bra. Fuck, vilken miss! Han är bakom mig. Skada, knocka. Nice, hans polare är här inne. Är det fler? Nej, bara. Ligger hunting och allt möjligt här borta då? Ja, hunting har jag. Jag skulle behöva en... Till pump ska jag försöka lite. Oops, uppe på kullen. Har du upptäckt honom eller? Ja, jag såg honom, men jag tror att han sprang. Nej, jag ser honom. Nej, så missar jag! Okej, han. Där nere. En är här, ja. De var två. Jag fick han. Han spolar här med. Ja, jag har skjutit ett skott på honom. Han bygger in så här. Han går in nu i huset. Snyggt! Ja. Det var inte snyggt. Han bara sprang ifrån mig. Tjena, välkommen tillbaka igen. Jens. Slurp finns jag här. Små potioner. Jag har en stor faktiskt. Ah, jag ska inte ta den då. Så ta små. Ja. Nej. Det var inte rätt va? Så.
Man behöver inte klicka på den, jag tror bara riktigt att hålla över. Men du, jag har, ta denna. Jag gör ju inget. Tar slurpen. Ja, det kan du göra ju sig. Så tar jag med den stor. Så ja. Där det. Mm. Jävlar. Alltså, vi överlevde! Föreställen. Har du mycket material eller? Jag har 999 wood, så jag kan doppa om du behöver. Ja, men jag har tillräckligt. Anders vill gärna göra nästa game, så då har vi tre Anders in i gamet. Snyggt! Naken Anders, Ex on the Beach Anders. Vad ska jag vara då? Jaws Anders. Jaws Anders. Brukar du, alltså hur bra är du egentligen? Men jag vet inte, jag har inte kollat så mycket. Det beror på vad du menar, man. Men hur jämför du dig med typ Titus? Åh, vilken knock! Där fick du svaret på tal! Nej, men Saitros är ju... Han är ju mycket, mycket bättre. Men jag ligger väl på en KD på 3-4 typ, kanske. Ja, men det... I början av säsongen låg jag på 6, men det har ju gått ner sakta men säkert. Ja, det är så. Lägg lite pressure så att han måste avbryta. Där, ja. Okej, bra. Jag springer upp på berget nu. Vad är det där skit? Ja, men så hoppar han över. Ah. Jag får så jävla mycket panik, alltså. Jag har en liten passion. Här ligger Scar som du behöver. Mhm. Jag sitter också här, stämmer. Vad tog du vägen där nere? Jag ska bara hämta den här stormgrejen. Vi borde ta high ground här nu, för nu är vi i mitten av stormen. Jag lämnade passionen bara snabbt. Hade du Scar, tror du? Ja, ligger där uppe bland allting. Nice. Tjena Jumbo Mail! Ska du med? Ska du med och spela? Spela spel? Nu har vi en skad ju. Yeah, bra. 9 kvar, va? Folk south. Åh, oh, du träffade! En till där ovanför. Åh, oh, hon har med 3 stycken. I 2 olika lag då. Nu skjuter han på oss från vår... Från salta. Eller east, rättare så. Stormen kommer ju där från dem. Om vi skjuter ner den där trappan så måste han bygga ner. Ser ut på den där sidan då. Jag ser nog inte. Ska vi ta berget på andra sidan där? Det är nästan... Det skadade 100 HP på han, 175. Där skadade jag 47 till. Ja, där är några med. 2 stycken där och så 2 stycken där så är det en till. Du, jag pushar över nu berget. Okej, okay, jag kommer. Det är 2 stycken där borta. En ensam och så är det 2 stycken som var där rakt east. Yes, bra. Typ alla är ju här borta. Nu är det bara 3 vid liv. Snart är det 2 vid liv, va? Alla är ju utanför stormen med, liksom. Snyggt. Men är ni över? Ja, men allvarligt. Du bara glider. Jag drar! Åh, tjena, man. Det är bra. Dalle! Mamma sitta! Ja, ja, jag är mamma sitta. Dale. Glöm inte att subba. Glöm inte att subba.